en for-loop är helt rätt sätt att gå om du på förhand vet hur många gånger du ska utföra någonting. Om du vet att det här stycket kod ska utföras 24 gånger, i sådana fall så är det då en for-loop du är ute efter. Hur en for-loop ser ut, ja, det kan vi se här i den blå rutan. For-loopen har tre stycken delar och vi skiljer de här delarna åt med hjälp av ett semikolon. Första delen är ett startvärde och det är startvärdet som vi använder för att initiera våran for-loop med. Alla for-loopar kommer att fungera på det sättet att vi har någon form av variabel eller liknande som vi använder för att, som man säger, loopa på det, den som vi förändrar i loopens gång. Den här värdet som vi förändrar måste vi initiera till någonting. Det är det vi har startvärdet till. Efter det så kommer kontrolldelen och precis som vi använder oss av i selektionsfallet så använder vi en kontrolldel i en for-loop för att veta om vi ska fortsätta att iterera eller inte. Vi använder den här kontrolldelen helt enkelt för att se är vi klara eller ej. Sista delen är förändringsdelen, för i varje iteration som vi gör i en for-loop så är det någonting som måste förändras. Om vi till exempel ska räkna upp till 10 så måste vi ha en förändringsdel där som säger att vi ska öka en viss variabels värde med 1 eller 2 kanske. En bra sak att kontrollera på är att den här förändringsdelen som vi har i for-loopen, den ska på något sätt närma sig kontrollvärdet på ett sådant sätt att kontrollvärdet kommer att kunna uppfyllas. I annat fall har vi gjort någonting som heter en oändlig loop och vi kan få ett program att exekvera så illa att vi blir tvungna att stänga ner webbläsaren. Startvärde, kontroll och förändring är de tre komponenterna som ingår i en for-loop. Första delen av for-loopen som sagt är då startvärde och exempel på startvärde skulle kunna vara till exempel summa är lika med 0 eller antal är lika med 5. På något sätt i alla fall så berättar vi att det värdet som vi vill loopa på har någon form av initialt värde. Den andra delen i loopen är kontrolldelen och när det gäller en for-loop så kan det vara bra att tänka på att kontrolldelen kommer alltid att kontrolleras före loopen eventuellt ska exekveras. Det vill säga före vi gör alla satserna som finns i for-loopen så kontrolleras uttrycket. Mycket viktigt är som sagt att det här uttrycket kan bli falskt. På något sätt måste förändringen ge möjligheten att kontrollvärdet kan utvärderas till falskt. Någon gång i alla fall. Om inte så sitter vi som sagt med en oändlig loop i båten. Sista delen i for-loopen är förändringsdelen och förändringsdelen är den delen som vi använder oss av för att på något sätt närma oss kontrolldelen. Exempel så kan vi använda här en summa och en av de vanligaste sakerna man gör i just en for-loop är att vi ökar eller minskar ett värde med just 1. Jag tror det är av den anledningen som man har uppfunnit dekrement och inkrement operatorerna plus plus och minus minus. Det vi ser framför oss här är ett väldigt vanligt exempel på en for-loop. For summa är lika med 0, summa ska vara mindre än 20, summa plus plus. Det vill säga den här loopen kommer att först kontrollera kontrollvillkor. Först kommer den att initiera variabeln såklart till 0. Därefter kontrollerar vi kontrolldelen. Vi jämför summa som alltså är nolla med 20 och märker att summa är mindre än 20. Vi evaluerar uttrycket till sant och kommer att utföra de satserna som finns i loopen. När det är färdigt kommer vi att öka på summa med en etta så att summa är nu 2. Förlåt, summa är 1.
Vi jämför summan med 20 återigen och finner att det är sant, så vi utför loopen. Detta kommer att upprepas 20 gånger. Vad det lider nämligen så kommer summa att bli 20. Och om vi då jämför 20 med 20 så märker vi att det där uttrycket värderas till falskt och vi hoppar ur loopen. Det är som sagt väldigt vanligt att man just ökar och minskar variablers värde med 1 i en loop av typen for loop, men vi kan naturligtvis lägga till vad vi önskar i detta förändringssteg. Vi kan till exempel öka eller minska en summa med 5 för att ta något exempel. Längst ner på sidan har vi i alla fall det absolut vanligaste exemplet på en for loop. Normalt sett så använder vi variabelnamnet i just till for loopar och vi ökar normalt sett i:s värde med en etta för varje iteration. Vi ska göra ett litet exempel på en for loop och framför oss så ser vi ett färgglatt flödesschema för hur det hela ska gå till. Jag tänker mig att vi initierar någon form av tal till en tia och därefter så tar vi och skriver ut talet och minskar talet så länge som talet är större än 0. När talet är inte längre större än 0, det vill säga när talet är 0, landar vi i false-satsen och kommer till den röda pricken som betyder att exekveringen är slut. Jag har gjort en liten fil som heter 5for.html och i den här filen ska vi nu testa precis det vi sa. Vi börjar med att skapa en variabel som vi kallar för tal och därefter ska vi göra en for-loop som ska använda sig av den här talvariabeln och minska den. Vi initierar tal till 10 för att börja någonstans. Därefter så vill vi ha ett kontrollvillkor. Talet ska vara större än 0. Och förändringen som ska ske i varje steg är tal minus minus, det vill säga att vi minskar tals värde med 1 för varje iteration vi gör. Jag tänker mig att vi tar och skriver ut det här på skärmen så vi ser vad det är som händer. Vi skriver ut talet här nu och vad talet råkar vara. Vi strängkonkatenerar på talet och slutligen strängkonkatenerar på ett radbrytstecken. Spara och testa. Som vi ser så skrivs talet ut och talet är 10, 9, 8, 7 och så vidare ända ner till talet är 1. Om vi hoppar tillbaka till koden och tittar så säger villkoret att talet ska vara större än 0. Vi kontrollerar alltid villkoret och sedan så gör vi en viss förändring eftersom vi gör kontrollen före vi gör loopen så kommer vi i det här fallet inte att kunna skriva ut någon nolla därför att när vi har minskat ner talet till en nolla så jämför vi och märker att det där blev ett falskt uttryck och vi hoppar ur loopen utan att exekvera. Nu använder vi just ettan för att loopa på. Vi minskade med 1 för varje steg. Det är naturligtvis ingen lag att man gör det. Så vi tar väl och gör en annan loop efter det att vi har fått lite luft under vingarna. Och så gör vi en ny iteration där vi minskar talet med något annat. Vi kan tänka oss att vi initierar talet till 123. Därefter så tar vi och kontrollerar att det här talet är större än 0 och förändringen som vi gör i det här fallet är tal minus är lika med 32, det vill säga vi minskar talets värde med 32 för varje iteration. Och så kan vi på snabbt smidigt maner skriva ut vad talet är nu också. Vi sparar och vi testar i webbläsaren. Vi ser nu att vi har gjort vår gamla iteration här uppe och därefter så har vi en ny iteration som säger att talet är 123 och sen så har vi minskat med 32 ser det ut som ända tills dess att talet inte längre är positivt och då avbryter vi det hela. Den sista varianten av iteration jag tänkte gå igenom är den så kallade for-in-loopen.
Om du ska använda någonting om en array till exempel och vad en array är, det kommer naturligtvis senare i kursen, men vi kan ju titta på ett litet exempel på det redan nu i alla fall. Om vi tänker oss att vi har en array som vi kan se som en samling med objekt, så kan vi då med hjälp av en for-in-loop göra någonting med alla poster i den här arrayen. Syntaxen för det hela säger vi framför oss for någonting element in en viss samling, så gör vi någonting med just det här elementet i den här samlingen. Jag tror det blir tydligare om vi testar det där. Jag har gjort en fil här som heter 5forin.html och det jag tänker med där är att vi ska ta och göra en array som heter bilar. Och arrayen bilar ska innehålla en del bilar till att börja med. Vi deklarerar den så här att vi skriver Saab är en medlem i den här arrayen. Därefter har vi Volvo, vi har BMW, Audi, Toyota, Nissan får vara med också. Och vi har en Skoda. Så där är de bilarna som vi har i vår array. Och nu ska vi gå igenom alla de här bilarna med en for-in-loop. Vi säger for variabel bil in och så mängden vi hade bilar. För alla bilar så tar vi bil för bil och plockar ut den i variabeln bil. Och sedan kan vi göra någonting annat. Vi kan till exempel ta och skriva ut med hjälp av document.write. Och det vi skriver ut är datamängden bilar och närmare bestämt den bilen vi för tillfället besöker. Efter det är färdigt kan vi ta och skriva ut en liten mellanrad också, så vi får det här snyggt och prydligt per varje rad. Vi sparar och testar i webbläsaren. Jag har skrivit något tokigt här tror jag. Jag glömde att skapa mig en ny array. Var bilar är lika med new array. Då blir det annat ljud i webbläsaren. Vi reloadar. Och ser att jag skriver ut allt innehåll i min array. Om vi tittar på koden här så ser vi det att jag skapade just en array innehållande bilmärken. Därefter så använder vi den här nya loopen for in för att skapa en iteration där vi gör någonting med alla medlemmar i den här datamängden. Datamängden är bilar som för tillfället råkar vara just en array, men det är av mindre betydelse. Nu har vi sett de flesta varianter av iterationer vi har att tillgå med i JavaScript, och som ni märker är det en hel del gott att välja på.